innan jag flyttade hit. Just det. Oh, så där då. Ska vi gå in och singla slant. Här är då Rebecca Markör som sparkar av och det blir riktigt gött långt ner. Åh, ska vi se en retur utav nummer och så springer det ut ungefär vid 32. Det är igång ett litet springspel som stoppas kort. Det ser ut, det var det va? Ja, precis. Liten fumble där. Här får de göra någonting drastiskt om ni ska. Här kommer det iväg ett pass som tyvärr ser ut som blir incomplete. Den blir blockad dessvärre. Och Göteborg är ruskigt nära en sån. 1,5 år sedan. Hon kom ifrån... Limhamn. Och där springer in en touchdown! Det ser ut som man kom kort va? Ja, det ser ut att vara en 2 yards kvar till. Ja. Ja, precis. Kaffe till oss tre. Oj, en lång pass gick. Lite högt eller? Jag måste säga att trots vinden så är det en fantastisk fotbollsdag här ute på Kviberg. Han ställer upp sig med running backen långt bak. Så det blir någon miss i kommunikationen och Norrköping får ta över bollen. Kan inte vara bäst på allt första gången man gör det. Det är lite så. Norrköping går bak. Ett springspel till nummer 7 som dras ner i ungefär... Drar den igång och det blir ett springspel till Göteborg är väldigt snabbt på. Om man skulle kunna få en... Drar den igång. Och det är en... Och det ser ut som man blir neddragen. För att gå tillbaka till en punts som får studsa ganska bra här. Och det blir en... Det där kan man absolut säga var en Norrköping studs. Man får börja från ungefär 29 yards-linjen här verkar det som. Och där har vi ett springspel som går för 4 nya försök. Och man har ungefär 15 yards till. Oj! Och där blir det nog snubbelhistoria utav quarterbacken Marta Björnsdottir. De publiken sen. Ja, eller hur? Marta kliver tillbaks. Får det iväg en fin pass. Och den går så när fram. Spelar vi tredje försök. Och en passningen går fram till nummer 12. I Göteborg en, med 4 receivers här och en
väldigt offensiv position här och han går in för en touchdown till och med. Fantastiskt roligt. Så nu är Göteborg ahead och där snubb tappar man bollen. Ja. Men den fångas upp igen lite snabbt utav Nathalie Haxell bakken. Och han ser till så att linjen eller så att matchen sköts ordentligt och nu ser vi av. Den tas emot och där är ju då återigen Trin Magis som stoppar. Och där går... Och där startar ju Göteborg väldigt tidigt och Norrköping fick en så kallad frispel så att säga. Norrköpings laget. Ja, hela linjen där hoppade väldigt, väldigt fort. Ja, ja det ska vi se. Någon sa åt mig att jag ska springa så här, då springer jag så här. Och så snubbar man bollen och det ser ut som att Göteborg får tag på och det är Norrköping. Och till slut tror jag faktiskt att det är nummer 24, Mandis. Och det är ett springspel som Frida sticker ut och springer ungefär 6 yard ser ut att vara. Det är åskådare som tittar på nu när Frida Lönnborg får tag på bollen igen och sticker ut på vänsterkant. Hon kommer ungefär 12 yard ser ut att bli. Men jag vill säga 4. Nej, nu utökar inte 6 år. Frida. Varje gång du ser 4 så växer nu det. Nu kommer Frida här starkt som en liten vind och springer ner exakt ner till 20 yards linjen. Ja, varmt välkomna till att swisha ett bidrag. Alla bidrag går till att utöka och förbättra Göteborgs streamingtjänst. Här har vi en passning som... Det fanns inget alternativ att inte fånga bollen. Nu ska vi se, det är Frida igen som får springa lite omvägar och det ser ut som det blåser. Ja, damerna spelar med en smalare plan. Då. Och så att man kör med 9-manna plan. Just det. Och det gör ju att planen är ju aningen smalare. Nu var det passningsförsök bort till Fridas för importspelare så att man vet vilka som är amerikanerna. Och där stoppas man snabbt som ögat utav Göteborg Marvels. Ja. Och den här gången ställer man upp en dubbel running back. Och där har vi en... Där stoppas det överallt. Han påstår att kaffet har hunnit kallna sen jag hämtade i den här sist. Vinden, det kunde man inte tro. Formation här från Marvels sida som, men här behåller Marta bollen och springer den långt upp på utsidan och receivers täckta. Och där har vi en Norrköpingsspelare som kommer igenom Marvels offensiva linje. Och där lyckas säga att Göteborgs defense har. Det har ju sett väldigt, väldigt starkt ut. Ja. Och här bra springspel. Rakt upp i mitten. Och man kommer faktiskt nog en 4 yards där på redan på första. Ställer man upp med fullback och... Och springer upp i mitten igen. Och man kommer ytterligare en yard skulle jag väl säga kanske. Har mera power i mitten. Och här blir det stor press på och en lång passning bort som nej så när tas emot redan nu efter ett par minuter efter sin skada och här är tillbaks till en punt
som tas till en fair catch utav Göteborg, nummer 25 Frida egen goal. Och där stoppar Norrköping Frida ordentligt. Där kommer Göteborg aningen längre. Spreadformationen. Här kommer ut ordentligt och det tas emot och det blir så när. Jag skulle säga att man hamnade. Vi tog en selfie här för att undra vad vi gjorde och då är vi igång. Och det ser ut att stoppas till ifall inte Frida kan hitta på någonting ordentligt. Nej! Göteborg trycks tillbaka. Det är blindside. Liksom. När han blockar han längs med hela planen. Det är inget bra. Nej. Oj, och där oj, har vi... här stoppar Nathalie Haxell och det blir en så kallad sack. Och running backen stoppas hårt utav, en gång till utav Nathalie Haxell. Det vi har känt igen sedan tidigare. Jag tror att man behöver få lite flyt här. Och där blir det tyvärr en sack till. Långt bort från egen ensam. Och det blir en bra punt. Jajamän, kan den ta en bra studs också? Jajamän, det gör den. Och där är det Frida som plockar upp. Frida som inte kommer loss. Fastna på den första tacklingen där. Vi matar droppar bak i passningsspel och den går... Och den går så när fram till Anna Feif. Du fångar bollen. Den var det här någonting som du... Jajamän, den har jag känt igen många gånger. Och här kommer då ett... Åh, så när. Snart gör det ont. Och man chansar ytterligare en gång och rakt upp i mitten igen. Och man så när... Det är då Göteborg som kommer ta emot bollen i andra. Och här försöker man ta sig igenom men det klarar man inte. Norrköping tar tillbaka bollen och får igång. Man gör ett löpspel upp i mitten och kommer igenom. Man... Ja, det ser ut som man avancerar en 3 yard. Marvels damer som tar emot Norrköping hemma på Kviberg. Man kliver tillbaka ordentligt och får iväg en passning som så när tas emot. 2 stycken receivers, 2 running backs och en tight end också på... Om man letar efter just den tight enden rätt upp i mitten. Vi är igång här för 4:e och 6. Norrköping springer tillbaka och blir så stoppade utav Nathalie Haxell långt bak. Det som kan vara kanske 30 sekunder kvar på första halvlek. Det går bak, Marta Björnsdotter får iväg och det stoppas! Max 2 spel till. Ja men precis. Och då är det igång och Marta går tillbaka och får iväg en passning som tyvärr. Kan man tjäna oerhört mycket på. Det går iväg och det blir en löpning på kort kant på långkanten och man kommer fram till en first down och där stoppas klockan igen. Nu har man 1:e och 10. Och det blir en lång pass som sånär tas emot utan Nathalie Haxell. För de sista 2 minuterna av den här första halvlek. Men det är kul, då får man titta på mycket, mycket fotboll. Mycket kul. Och här kommer det iväg en lång passning. Åh, sånär igen slås det ur händerna. Har man lagt 2 running backs och det är Nathalie Haxell som tar bollen. Och sätter en himlans fart. Och kommer... Jag skulle säga till ungefär 20-50 yardlinjen. Nu kommer det den 20:e sista spelet. Eller hur? Byta lite spelare sinsemellan. Och nu är vi igång. Och det är dubbla backar. Och där tar Göteborg faktiskt emot en passning. Och Nathalie Haxell sätter en himlans fart på väg ner. Och det är en...
Jag skulle sagt en touchdown, men det var det inte. Det blev ett sista spel där. Det blev ett sista spel till slut. Norrköpings spelarlista. Och där har vi nummer 44. Josefin som sparkar gott till Nathalie Haxell som var så nära till att göra touchdown sista spelet. Hon springer igenom och kommer riktigt gött fram till 47 yardlinjen. Göteborg springer rakt igenom. Ja, faktiskt. Ja. Ställer upp med dubbla running backs. Han har passningsspel på gång här. Och det, oh, det stått studsar ur händerna igen på Anna Feif. Ni det fångar lite boll på sidan kanske och sådär. Alltså man känner att man börjar få tajmingen med. Passning iväg och det, nu tas det emot. Och man tappar bollen som faktiskt då tas emot igen. Men åt det hållet så är jag glad att ta tillbaka det. Och här från Norrköping, och där händer det grejer igen. Och nu ser det ut som att Göteborg tar tillbaks bollen direkt på Langes skrimmage. Ja. Nu droppar du bak en passning igen och den är tappad. Det är som att man inte riktigt fått till tajmingen där. Och, Nu lämnas det över till det som har ansett vara ett säkert kort, Frida. Nej men precis, hon precis. Sticker ut och och där ja. Och här och där är det faktiskt en mottagning. Där har vi en catch ja. Men kommer just det här. Här kommer ett passningsspel oj, igen oj. Och rullar nu ut är det under pressure för Marta som ja. Springer själv och springer för 4-9. Nej men. Och den här spreaden som du pratade om lite tidigare. Mm. Man har till och med tre receivers här på vänstersidan. Man lämnar över bollen. Trots det så är Frida som blir nertryckt ordentligt. Grete Helleblad på running back position som avancerar ytterligare 2-3 yards. Som vi har sett så många gånger nu. Ja. Yeah. Och bollen slarvas och men den ligger på backen. Det ser inte ut som Marta får tag på den. En passning som går iväg och det är snar missas. Eller om Göteborg kan komma igenom linjen och få stopp här. Här försöker jag se på och där ser det ut som man stoppar Norrköping ordentligt. Man hör ju precis vad tjejerna och coacherna säger. Det är ju superkul. Okej, då är vi igång. Det är 3:e och 13. Och det är långt pressat tillbaka! Här har vi... Och det är nästan intentional grounding. Jag kan väl hålla med lite grann. Det är en safety. Och det är en safety. Faktiskt Norrköping som tog timeout. Och nu är vi igång igen. Och det är långt. Väldigt till... bra kickoff där. Rakt i händerna på Frida. Frida kommer löpande längs kanterna och klarar sig från första tacklingen. Men så har stoppas på ungefär 50 yardlinjen. Nathalie Haxell som gör en lång löpning längs kanten och hon är fri! Och det är en spelare, 36, som kan stoppa henne och Nathalie springer hela vägen för en touchdown! Fantastiskt 50 yards löpning utav Nathalie. Verkligen. En stor styrka för att göra dem. Extra poängsförsök. Oj, det var en hög hand uppe i hjälmen där. Ja. Rebecca sparkar av och det är högt och bra. Som fångas upp ordentligt utav Norrköping som stoppas väldigt effektivt. Åsiktig avlossning när bollen är lös. Återhämtas omedelbart av Göteborg. Vi har första försök i Göteborg. Så får man behålla det och den går till första försök i Göteborg. Oj! Precis. Plus minus noll på det spelet. Och här är Nathalie Haxell som sprang in senaste touchdownen.
tuffar på för han är en Sveriges bästa domare och ser till så att det blir ordning och reda här. Och där har vi en catch av Anna Feff. Där tar Anna emot. Har vi ett passningsspel igen. Det är en lång pass som går fel och det var riktigt, riktigt nära. Den är alltid viktig. Ett till försök. Nu är det allt eller inget. Tror man vågar sig på en passning utav Anna Feif? Nej, här kommer en sack attack utav halva Norrköpingslaget. Jag ser att Kims grejer håller på att blåsa av hans bord här. Då är vi strax igång med Norrköpings anfall och det blev en offside på nummer 88. Och kan vi vänta oss att det kommer en passning då? Oh, här kommer den och den går... det är nej, så när går det ihop med den här starkare formationen i mitten med flyttar in en Tyren och springer. En, jag vet inte vad jag ska kalla det för, men låt oss kalla det för en Linnea-attack. Ja. Den roll som hon har. Här går det verkligen en passning som tyvärr blir stoppad ut av Linnea igen. För då in sin kollega för att ta över på fjärde och kort. Den bollen tar ju... fjärde och kort, fjärde och extremt långt. Frida bestämmer sig för att inte ta bollen utan låter den rulla till 50:e. Passning rakt upp i mitten. Nära att fånga bollen så är men Norrköping precis. Precis där. Och här är en överlämning och det man stoppas väldigt effektivt. Det ser ut som Greta kan ha vrickat foten i den tacklingen. Nu är vi igång i alla fall. Och där stoppar Norrköping, har ju steppat upp defensen ordentligt. Ja, verkligen, verkligen. Psyket liksom. En passning som går i rakt i händerna på nummer 20 i Norrköping. Se om Norrköping kan komma igång här. I, där kastar. Nummer 16 i Göteborg som springer. Nummer 12 menar jag som springer. Och det är Anna Feif som får lite... ja. En sån. Som som... ingen som hörde mitt roliga skämt, men det var kul. Och här är det nummer 1, Nathalie Haxell, som springer och springer och springer och skär in och springer hela vägen till en touchdown Göteborg. Göteborg var det ser ut att bara för en 2 poängs extra försök. Och det är igen Nathalie Haxell som springer in 2 poäng som gör att, om jag räknar rätt, att det nu står 30-0 till Göteborg. Precis. De har ju spelat extremt bra på linjen idag. Och ja, de har verkligen köpt mycket tid för många spel både och öppnat upp mycket hål för att springa i. Oj, och det tas emot mycket gött rakt i magen på Norrköping som kan returnera för ungefär 8-9 yards. Stort spelat idag. Och inte släppt. Nu blir det stoppat direkt. Domarna blåser av för motståndarna. Så länge inte motståndarna är för få. Och Göteborg fulltaligt. Ja, men precis. Precis. Hårt tryck tillbaka. Björnsdotter som har QB:at i 3 kvartar. Norrköping får iväg en bra passning till nummer 88. Nu är man får iväg en bra passning som går rakt i händerna på Göteborgs nummer 16. Rebecca Markör.
Här har vi en passning över mitten. Ja, men passmönstren som går rätt in i mitten. In i mitten. Vågade och roliga. Och här kommer Nathalie Axell som Sonor flyr undan. Springer en spin move och faller kort om line of scrimmage. Marvels tredje försök, va? Det är ett springspel som stoppas effektivt av Norrköping. Och en, två receivers, två running backs. Och det är ett passspel på gång. Man försöker skapa mycket tid i fickan, men man kan behålla den bollen och springer. Ungefär en och en halv yard kort. Och då är det igång. Går tillbaka så där får den tre sekunder på sig. Och nej, så nära. Det var Norrköping som tog en timeout. Så de tog sin sista där alltså? Jag misstänker det finns någonstans omkring 3-4 minuter kvar på matchen. Vi går bak till en passning som ser ut att gå tyvärr i backen. Man har skapat mera, man har köpt lite mer tid för sin QB. Ja, QB'n får god tid, men tyvärr sitter inte riktigt tajmingen där. Så sugen på att, på att ta emot den här, ska vi se ifall passningen går fram. Och hon blir väldigt stoppad med fem stycken göteborgare. Och det är QB, nya inhoppande QB. Andra och två. Se för att man kan bryta den här det här med det här tugget. Och det gör man. Man avancerar till en first down. Och här försöker Lind springa själv. Backfield. Mm. Som i flera lägen här har. Och här har vi då Sara och passningsficka som kan skapa lite mer tid om man vill passa. Och man har också möjligheten att springa lite åt båda sidor. Och det är väldigt Och det är nästan en flagga på den, tycker det jag. Det är en flagga kastad på den. Det är tyckt annan situation på plan. Precis, för det blir också automatiskt första försök där. Nu har ju Linn Eriksson avancerat till första down. Och är under extrem press, försöker komma undan och klarar inte. Med fyra stycken Norrköpingsspelare. Ett långt spel som kanske Sara får ta. Och det är lite missförstånd bland, och Linn springer ut på kanten lika långt. Då ska vi se. Och Linn springer och dras ner på ungefär vid line of scrimmage. Nurrig kanske. Och osportsligt uppträdande. Försvararen lag sidlinje. Femte bestraffning. Första försöket tillbaka. Så alltså sidlinjen där som bestraffas. Kommer Marta Björnsdotter nummer 19 som QB. Då Linn har gått och satt sig. Och det ser ut som att hon får lite mera tid på sig. Första och 15 nu. En lång passning som inte riktigt går fram. Nu fläktar det Göteborgs fläkt här. Medans Göteborg tar ett springspel ut på kanten. 3-9. Ja. Det är en passning vi ser där. Och det är en interception. Och där är ju just Nummer 11 igen, Moa Lindberg. 25:e yardlinje. Och har en lång väg att avancera. Och blir här kommer ett passningsspel som det tyvärr inte finns en mottagare till. Så ska Norrköping försöka avancera här ungefär 16 yards med den här, och det är under extrem press och bollen ligger på backen med två stycken göteborgare på den. Då har vi en punt där som inte tar en Norrköping studs den här gången. Nej. Utan studsar. Nu stöts en Göteborg studs. En Göteborg studs. En Göteborg studs.
Nu är Linn in igen och det går högt upp och det blir en interception. Göteborgs defense att hålla igen här och det gör man och man jagar efter och om precis så professionell som man kan tänka sig. Precis lika professionell som vårat, menar du? 20 yard linjen. Ja, vi ser det. Pass. Passar igen. Och det blev någon miss i kommunikationen. Tredje försök för Norrköping. Som försöker passa igen, men där fanns det ingen mottagare. För nu ser det verkligen ut som att man kommer att sparka bort bollen. Och det blev någon miss i kommunikationen. Där. Vilket jag känner öppnar upp för en safety. Jajamän, ännu en safety i den här matchen. Det blåser lite grann. Och det har och det går nästan i händerna på Nattelis. Och det är lite av en Norrköpingstuds här igen. Och Nattelis sätter fart. Och kommer loss. Amen. Och springer. Och det är två stycken försvarare kvar. Och Nattelis springer förbi. Och Frida hjälper till att blockera. Och det är inför Nattelis tredje touchdown för dagen. Ja. Nu här för extra poängen ska vi se. Och det blir en löpning till Linn Eriksson, QB. Och om jag inte har helt fel nu så är det 40-0. Vilket betyder att även om vi är inne i... Och den går precis ur händerna på nummer 21 som försöker returnera. Tar upp bollen, springer runt och blir fångad. Amen. Utav just Nathalie Haxell. Och det går till Norrköpings nummer 11. Moa Lindberg. Det är inte lätt att hålla upp andan en hel match när man släpper in så mycket. Nej, men verkligen inte. Och efter tre touchdowns och massiva spel på alla på alla sidor egentligen så blir det nummer 1 Nathalie Haxell som får MVP-priset i Marvels.